Ja, tillsammans två stycken juniorer kan spela tillsammans på en tredje också. Ja. Ni har kaffe och lite bullar och kaffe där. Ni kan få det nu på en gång. Håll i kameran, så vrider du om bara. Så att man får med. Ja, nu ska Jalle spöas här. Det är fyra, eller hur? Är det dags nu? Men det här var konstigt. Det är alltså fem stycken som tänker spela här. Nej, så är det. Och 21. Det är väldigt konstigt, va? Så, på en här. Då får jag göra det. Vad är det för nummer där borta på brädet där borta? Det spelar ingen roll. Bara skriv namn. Då ska vi se. Då sätter man på första då. Ja. Man skulle bara göra ett streck, men det är väl ett blomsträck, då vet du hur många bräder det finns. Jaha, jag har ingen aning. Jag skrev som det var bara. Nej. Ja, det är Liam, hela mitt spel. Ja. Jag kom ju femma nu. Vad jag med? Ja, jag har inte hela listan. Jag blev bästa i livet. Tjena Farad. Fota varandra. Ja. Var det lugnt? Tekniken kan gå sönder. Och Danne, du kommenterar också, det är bra. Vad sitter du här? Jag sitter ingenstans. Här står hela etablissemanget. Ska vi sparka igång lite? Du får visa den här finkdan.
man sätter det på. Jag vill helt kviga själv. Jag står här. Jag känner bara tycka illa om en stackare. Hit har kommit hit och det är jätteroligt att det är så många här nu. Till och med fler än vad vi trodde. Så vi hade lite svårt att få alla bräden att räcka till, men vi får samsas. Är det så att man juniorer vill spela och vill inte få, kan man spela tillsammans två stycken. Det kan vara jättekul. Jag heter Dan Haglund. Jag är ordförande i Järfälla Schacksällskap. Det är därför jag har så fina kläder här idag, därför att vi har vår invigningsfest här. Och så ni ser vilka fina blommor vi har fått. De har klubben fått från Armeniska föreningen som rör om den här lokalen. Verkligen blått, tycker jag. Ja. Vad har vi representanterna för dem? De har försvunnit. Sirop. Ja, vi tackade just för de fina blommorna vi hade fått här. Och det är nämligen så här att vi är en schackklubb som har funnits jättelänge här i Järfälla. Det är 60 år eller någonting sånt här. Och vi har varit på väldigt många olika ställen. Vi har varit på olika skolor här uppe i Jakobsberg. Och sen de sista årtiondet har vi varit ute i Viksjö. Som ligger lite utanför Jakobsbergs centrum. Och där har vi hållit på ganska länge och spelat. Men så träffade vi Sirop här. Det kom en massa härliga juniorer från Armeniska föreningen och besökte oss. Och så skulle vi göra ett återbesök här. Och då tänkte vi, wow, vilka lokaler ni har här. Och då kom idén på att vi kanske skulle flytta hit helt och hållet. Och så har det blivit. Och Armeniska föreningen är vi väldigt glada att vi får vara här och få använda de här lokalerna. Och Armenien är ju en av världens ledande schackland, som ni vet. Med väldigt många fina schackspelare. Och det är alltid roligt att få vara i en lokal där folk känner till schack. Och tycker om schack och tycker att schack är bra. För så är det inte alltid överallt. Nej. Så att vi är jätteglada, Sirop, att vi får komma hit och få vara här. Och idag ska vi inviga våra lokaler. Och då är det framförallt juniorerna som jag vänder mig till här nu. Även de äldre spelarna är naturligtvis med. Och då ska jag berätta lite grann för er här. Om våran klubb och vad det är för någonting. För det är många som undrar, vad är det att spela schack och vad är en schackklubb för någonting? Då ska jag berätta lite grann för er så att ni vet. Och sedan när jag har gjort det så ska Farad, som är vår ungdomsledare, han ska också berätta lite grann om ungdomsverksamheten, juniorverksamheten. Och sen är det så att där ute i kapprummet så ligger det på bordet en liten sån här informationslapp. Och de som redan är med i klubben och så vidare, ni behöver inte ta dem för då tar de slut. Utan det är de som inte känner till våran klubb som ska ta en sån här lapp. Och här står det lite grann om vad Järfälla Schacksällskap är för någonting. Vad vi håller hus, det vet ni redan. Speltider är ganska viktigt. Vi har alltså en miniorverksamhet som börjar här klockan 17:30 och håller på till 18:30. Och sen har vi en juniorverksamhet för de som är lite äldre som också börjar 17:30 och håller på i 2 timmar. Och sen har vi seniorerna som börjar 18:30 och håller på ganska länge till framåt kvällen. Och sen har vi olika aktiviteter och det ska jag strax berätta om vad det är för någonting. Och sen undrar alla vad det kostar att vara medlem och så vidare. Det kan ni läsa på den här lappen, det tänker inte jag läsa här nu. Men det är en sak som är väldigt viktig som ni inte får missa här. Det är att alla nya medlemmar som kommer, som inte har varit medlemmar tidigare i våran schackklubb. De får vara med bara för halva priset och prova på ett år. Är det så att man tycker att det här var jättekul, då är man med nästa år, då får man betala medlemsavgiften. Juniorer är 300 kronor per år, det är ganska billigt. Det kostar att spela hockey eller någonting annat. Schack är en väldigt billig sport. Och de nya juniorerna, de behöver betala 150 kronor första året. Och då får man prova på ett år. Och även de som inte är medlemmar alls är jättevälkomna att komma hit och vara med och prova på och spela och se hur vi har det och så vidare. Så det här med pengar kan ni vänta med, det är inte så viktigt för oss. Det viktigaste är att ni kommer hit och blir intresserade av schack.
Och sen står det lite kontakter, telefonnummer till mig och till kassören och till ungdomsledaren så att ni kan ringa och fråga om det. De som inte känner till klubben, ta en sån här lapp innan ni går hem. Så slipper ni fråga om alla de här sakerna. Det står här på lappen. Okej. Okay. Då ska jag berätta lite grann om Järfälla schacksällskap. Och det är då, om ni kan se vad det står här. Vi är en schackklubb. Och då undrar alla, vad krävs det för att vara med i en schackklubb? Och sen undrar man, vad är en schackklubb? Vad gör vi? Och vad är det jag måste lära mig för att vara med i en schackklubb? Det är frågor som nästan alltid kommer. Och då vet jag att det brukar nästan alltid vara så här. Att de som inte törs vara med. Ska ni vara med och spela? Nej, jag kan inte. Jag är inte tillräckligt bra. Jag vet inte. Då vill man inte vara med. Och då är det alltid frågor. Måste man känna till Järfälla schacksällskap för att vara med? Måste man vara bra på schack? Kan man fråga sig. Vet du hur man spelar? Kan man åtminstone 5 spelöppningar? Måste man vara äldre än 12 år? Har du varit med i någon tävling? Känner du till spelreglerna? Vet du hur man sätter matt? Massa saker. Då kan jag säga, ingenting av det där behöver man. Utom en enda sak. Det är bara en enda sak som vi kräver för att vara med här. Och det är att man är intresserad av schack. Att man tycker det är kul med schack. För om man inte är intresserad av schack och inte tycker det är kul, tycker jag då är det bättre att man är med i någon annan klubb. Men det är det enda som vi kräver av er för att vara med i den här klubben. Det är att ni tycker att det är kul att spela schack. Okej? Okay? Och då ska vi se vilka som finns i klubben och vad det är för någonting då. Ja, naturligtvis. Det kallas ju för medlemmar, vi som är med i klubben. Då har vi seniorer och juniorer, de som är lite äldre, de som är lite yngre. Och nu har vi en ny och fin lokal här. Och här ute i skåpet så har vi massa material. Det är schackbrädden och schackpjäser och schackklockor och protokoll och massa saker. Och så har vi en ungdomsledare, så där ser han ut. Och sen har vi en tävlingsledare, det är jag som gör upp tävlingarna och ordnar så att man kan, vem som ska möta vem och när man ska spela och så vidare. Och sen har vi en anslagstavla, den har vi inte uppe just nu. Där vi har meddelanden om vad som händer och spelprogram och så vidare. Och spelprogrammet, det glömde jag säga, den har ni på baksidan av den här lappen, informationslappen. Där finns det ett litet spelprogram som talar om vad vi gör under våren som kommer nu. Och sen har vi en kassör som har hand om pengar, för det är ju så här när man ska hålla på med någonting att det kostar ju pengar. Man måste betala hyra för lokaler, man måste köpa saker och man måste betala anmälningsavgifter till tävlingar och sånt där. Så därför måste man betala lite pengar i medlemsavgift för att kunna vara med. Och sen har vi en styrelse då, som där jag är ordförande, så är det några till här, som sköter själva klubben. Vad som ska hända, och vi ger ut en årstidning en gång om året på sommaren där man kan läsa intressanta saker om vad som har hänt under året, olika tävlingar och resultat och schackproblem och sådana där saker. Va? Och det är väl de saker som finns i klubben. Va? Då ska vi se här. Vad gör vi då? Ja, spelar schack förstår ni väl att vi gör det ju självklart. För att det är det vi gillar allra bäst och så vi tycker det allra roligast på med schack. Och då spelar vi mot varandra i olika tävlingar. Jag kommer snart till det att det finns massa olika typer av sätt att spela schack på faktiskt. Men sen är det så att även om man tycker att schack är 2 personer som spelar så finns det lagmatcher precis som i fotboll. Och då är man antingen 8 eller 12 eller 14 personer som ett lag som representerar Järfälla schacksällskap. Och då åker man ut och möter andra klubbar. Och så spelar man lagmatcher. Då har vi allsvenska serien precis som i fotboll i olika divisioner. Så man blir duktig, kommer man upp i högre division eller flyttas ner. Och ibland så kommer andra lag hit och möter oss då och spelar lagmatcher. Många tycker att det är det roligaste med lagmatcher. Och ibland finns det de som är så duktiga så de spelar faktiskt i stortävlingar då, till och med utomlands ibland. Där vi klubben försöker hjälpa till då. Ja, vad måste jag lära mig för att vara med här? Ja, naturligtvis vilka regler som gäller här på klubben. Det är ganska enkelt, men det kan ofta vara de här reglerna som är svåra. Inte schackreglerna. Hur gör man när man har förlorat? Ska man slänga pjäserna i golvet? Eller vad ska man skylla ifrån sig? Eller hur ska man göra?
Och varför får man röra i pjäserna? Hur gör man med klockan? Det är massvis med såna här saker som man måste lära sig för att det ska bli trevligt att umgås på ett skärpbräde. Och sen måste man faktiskt lära sig, om man inte kan, de flesta av er kan ju redan, lite grann om själva reglerna. Men det är jättelätt att lära sig schack, hur pjäserna går. Det gör man snabbt. Fast det finns en del regler som är lite konstiga som man kanske inte känner till. Och skriva protokoll får man lära sig hur man använder en schackklocka. Och sen de olika tävlingarna, jag ska snabbt berätta om det. Och sen kommer Farad som expert. Han lär er hur ni blir bra på schack. Och det tar sin tid. Jag är 67 år, jag började spela schack när jag var 12. Jag är inte särskilt bra alls. För jag har inte hunnit lära mig det än. Man behöver inte vara bra. Det är det som är det viktiga. Bara man tycker det är kul så finns det alltid någon som är lika bra eller dålig som man själv som man spelar mot. Sen när man ska tävla i schack, man kan sitta och spela hemma i köket eller lite hur som helst, men sen när man ska tävla i schack då är det lite mer ordning och reda, då får man lära sig hur man ska göra vad